Nu till betydligt allvarligare. Och... Ja, verkligen. Någonting som har upprört mig. Jag diskuterade det flitigt hemma med inte minst med mina barn. Det handlar om högskoleprovet. I lördag så slog polisen till mot en lägenhet i Norrköping. Tre män misstänks för att ha sålt de rätta svaren till proven och sitter nu häktade för högskoleprovsfusk. Och skattebrott och bokföringsbrott. Ganska avancerat fusk. Får det får man säga. säga. Och det ställer ju också frågan om hur utbrett det här är och vilka, hur många som har varit inblandade och hur man kan stoppa det framförallt. Vi säger god morgon nu till Karin Röding som är generaldirektör för universitets- och högskolrådet. Samt Anna Lander som är bitränande förundersökningsledare. Jag tänkte Anna, om vi börjar lite med dig med om liksom hur det gick till då i lördags. Alltså, ja, hur gick det här tillslaget till mot den här fuskligan? Det var ju ett planerat tillslag, som vi har, så vi hade den allra bästa kompetensen. på plats. Vi ville ju säkra bevisningen, så att vi gjorde så att vi avvaktade lite. Så slog vi till under mitten av delprov 2. Och när vi gjorde, slog till på det stället som vi tidigare hade misstänkt då, genom spaning, att det var sambandscentralen, mm. så hittade vi ju. Vi kom precis in under pågående sändning. Och då... och vad såg ni då i den här ja. lägenheten? Ja, det var tre personer, och de hade vi ju bedrivit spaning mot tidigare. Då, så att det bekräftade ju men när du säger sändning, var det så att det satt en man och då levererade svaren till alla de här människorna som satt och lyssnade med hörsnäckor? Vi vill ju inte i detalj säga hur det gick till men det var med hjälp av teknisk utrustning som man från den här lägenheten levererade svaren till ett antal personer runt om i Sverige. Och vi kan säga att Det var 70 personer som var uppkopplade. kunde vi se 70 personer. Mm. Ja. Just då I alla fall då. Ja. Ja. I, I år och i den här I, ligan. I lördags, ja. Om man nu då har anslutit sig till det här, vad har man fått betala Vad tror ni? för att då få 2,0? eller vad, vad nu kan vara. Var ligger prislistan? Prislistan ligger ju mellan 170 000 och neråt. Det beror ju på vilket resultat man man vill ha. Så mm. kan man tänka sig ett Lägre resultat så blir det ju billigare. då. Men, ja, men om man vill ha 1,2 då kan man ju bara gå dit och skriva det. De vill väl ha så högt som möjligt, gissar man. Det är mm. ganska mycket pengar, tänker jag, för mm. så pass unga människor, eller? Absolut. Det är det. Karin, jag tänker mig, rättssäkerheten i detta ställer ju enorma frågor. Alltså kan man garantera den? Eller det kan man uppenbarligen inte. Det är ju väldigt positivt ju att, att vi nu har fått stöd från två andra myndigheter mm. som alltså Ekobottsmyndigheten och polismyndigheterna, att göra de här tillslagen. Vi har ju vi har hållit på med detta i tre års tid och vi har tagit tillbaka ett hundratal provresultat på högskoleprovet. Där ni, har kunnat, där ni har vetat att de här har fuskat? Ja. Mm. Men ni har känt till det här länge och så har ni också ni misstänkt att det har gått till på ungefär det här viset? Att det har funnits någon slags sambandscentral och att man då har sänt ut det. Vi har ju fått såna tips, ja. så det har vi ju misstänkt. Men alltså hur mycket. Nu har ju ni gjort ett. Det är ju jättebra att man har tagit de här tre killarna som nu för sig fortfarande bara är misstänkta. Så jag kanske ska behärska mig lite innan jag dömer. Men kan man, finns det anledning att tro att det finns fler sådana här ligor? Wow, vilket det kan, det kan <laughs> Båda bara tittade tillbaka. Ställde jag en, en svår fråga nu. Är det känsligt? eller? Nej. Vi, vi vet ju inte riktigt. Vi har ju inte kontroll på allting, såklart. Men eh, vi gör ju vad vi kan för att hitta de som eh, håller på med en sån här verksamhet. Mm. Men vad tror du? Tror du att det finns fler? Vi, vi vet inte. Nej. Mm. Men, men Karin, då, då, det ställer också frågan: de som har fuskat. 70 personer var det här, och ni har misstänkt det här under lång tid. Och så. Vad händer med dem nu? Om man kan belägga att de har den eller den har fuskat. Om vi kan belägga det, det återkallas resultatet på högskoleprovet och då kommer vi också informera det lärosätet om en person redan är antagen. Vi kan gå tillbaka till terminen 15 och göra de här så säga, körningarna. Och då meddelar så då vi universitet och högskolor att den här personen har kommit in på ett resultat som inte längre finns. Mm. Men då måste man ha bevis för det? va? Jo, det är klart. Ja. Men då har vi också haft på ett, ett hundratal personer och sex personer har ju faktiskt fått avbryta sina studier. Mm en på en läkarutbildning och en på en annan utbildning. Otroligt. Så vi, har, ja. Ja. vi har varit ute på stan i alla fall och ställt frågan vi. till studenter vad de hade för tankar och känslor kring fusket med högskoleprovet. Vi lyssnar på det. Alltså det blir väldigt orättvist mot dem som faktiskt har studerat för att komma in på och har gjort högskoleprovet. ärligt. Ja, men det är tråkigt, för att det känns som att man ska förtjäna att komma in på sitt program. Det är som man Ja. Nej, det är helt sjukt. Så ska det inte vara såklart. Hur skulle det kännas för dig om det satt någon i din klass som eh, egentligen hade betalat sig in för att få en plats? Mm, jag tror inte att det skulle hända på just mitt program, eh, men det, det är inte ett rättvist system och så, det kan ju inte få hända. Alltså man skulle känna sig lurad gentemot sig själv och gentemot de som faktiskt kommit in på ett bra sätt. Antingen via betyg eller via, via högskolprovet. Ja, Karin, det här är ju väldigt besvikna eh, människor. och, och Förtroendet på något sätt känns ju extremt nagat i kanten. Mm. Alltså, hur kan du eh, se till att det här inte händer igen? Det... Menar, om det inte kan det, vad är meningen med att ha ett då? Ja, det måste vi ju diskutera med vår uppdragsgivare. Ja. Vi, vi följer de instruktioner vi har från, från regeringen. Men nu, nu har vi ju kontakt med andra myndigheter som kan vara med och stävja detta. Mm. Vi har ju jobbat med detta väldigt mycket på egen hand och, och ändå lyckats fånga in ett hundratal personer för att deras mm. resultat har återkallats. Men självfallet, det här ska ju vara en andra väg in för de som inte har högsta betyg för att komma in på, på sina utbildningar. Men Du säger att du följer din uppdragsgivare, vad tycker du själv? Jag tycker det är väldigt viktigt att det här provet har en, en hög rättssäkerhet och att det är likvärdigt. Vi vill ju inte att människor ska kunna köpa sig en, en utbildningsplats i det här landet. Mm. Vi har inte det systemet. Så att... Men det blir också väldigt osäkert för oss, som, om, som, som du berättar nu. Det fanns läkarstuderande som ni har plockat bort från utbildningen för att det har visat sig att de har fuskat med högskolprovet. Jag är glad om jag slipper träffa en läkare så småningom som mm. har fuskat sig fram genom sin utbildning. Alltså det är ju inte bara själva mm. högskoleprovet som blir ett problem. Det blir ju ett problem senare också. Jo, men det vet vi ju inte. Det är ju liksom nästan... Då får ju lärosätena ha koll på att det inte sker fusk under utbildning. Så det är ju lite olika steg. Det här är ju biljetten för att komma in på en prestigefylld utbildning. Sen ska sen, man ju också klara studierna. Mm. Ja, men också orättvisande. Det är svårt att säga till sin 18-åring. men studera och gör det som är rätt. Ja, men alla andra fuskar ju absolut. Men du gör rätt. Alltså... Mm. Men alla andra fuskar inte. Nej, men känslan är ju den idag när man hör om hur det här fusket har gått till. Men Anna jag tänker tekniken då, du vill inte exakt berätta hur det gick till men man förstår att det var någon form av, de fick reda på det via någon öronsnäcka eller något sånt där. Då tänker jag på tekniken är ju alltid liksom er fiende på något sätt. Mm. Eh, att ut, eh, Tekniken springer ifrån er så att säga. Mm. Det här kommer ju fortsätta, det kommer bli mer sofistikerad teknik och det kommer bli svårare. Det kommer det säkert bli, ja. men det kanske är många som känner att det kanske inte är så roligt att komma in genom att fuska sig in. Så att vi, genom att vi, faktiskt, vi kommer ju försöka hitta så många fuskare som möjligt, identifiera dem och sen lagföra dem också, för det blir ju också preventivt. Mm. Lycka till med det ja. arbetet, det känns viktigt. Definitivt. tack! Definitivt. Tack för att ni kom hit båda två.